spesa che viene. Ja, snart är dags att Stockholm Marathon för 152 gånger eller något som jag vet riktigt. Det är i alla fall 10 000 kommer springa. De håller på att gå till startfältet och nu kör vi. Här bakom mig så kommer vinnaren som får $1 million. Snart kommer alla lalla dig. Ja, men jag vill också ha sådana bilder. Och nu har alltså starten gått. Och nu står vi hemma i centralen där de kommer de ta. Passerar de flesta och jag blir med hem. Men ni som sprang, grattis, ni klarade det.